Hejsan, mitt namn är Björn Falkvik och jag kommer att vara livesändningsproducent under VR Meetup. Jag vill bara ta tillfället i akt och visa hur stället ser ut där vi ska vara. Så nu står jag i foajén till filmhuset och man ska säga att det här är lobbyn precis utanför biografen. Och ja, här misstänker jag att det är utställningarna kommer att vara. Så jag går in mot biograf Viktor, bara för att visa er vägen. Och då har vi ja, traditionell biografentré. Och vi promenerar vidare in här till in i salongen. Så här, de här fyra första radstolarna här kommer jag ställa kamerorna. Det blir kamera, litet bord, datorer, svart tyg för att dölja sladdarna. Talarplatsen kommer att bli här borta för att då ge lite plats. Så här kommer presentationsdatorn att stå. Och ja, det är väl ungefär det. Presentationsdatorn står här med PowerPoint, Keynote och Prezi och era presentationer ligger färdiga om ni skickar in den 16:e, så vi hinner sätta ihop det till en masterpresentation. Det kommer att vara ljud från datorn, bild. Jag kommer också splitta in bilden, så det som går upp på projektorn kommer också vara det som vi visar upp i inspelningen. Ja, det var det. Så här ser rummet ut. Och tack för att ni tittade. Eller, vi syns om en vecka eller så. Eller på fredag.